Bogdan Schyber är en etablerad scen- och performancekonstnär som doktorerade vid Stockholms konstnärliga högskola, men blev underkänd under själva disputationen. 2 år har gått sedan dess och frågorna kvarstår. Höll inte forskningen, eller tål inte den konstnärliga forskningen kritik? Bogdan Schyber, välkommen hit. Tack så mycket. Det här blir en lite annorlunda intervju. Dels så har ju du som forskare vid Stockholms konstnärliga högskola inte forskat om konst utan genom konsten. Och dels blev du underkänd under själva disputationen. Vi kommer att återvända dit, men låt oss börja i din forskning. Vad ville du undersöka? Jag ville undersöka 3 saker. Jag ville undersöka konstnärlig verksamhet inom akademin. Och när jag började undersöka konstnärlig verksamhet inom akademin, alltså vad jag var och varför jag var där och vem jag var, eftersom jag alltid utgår från ett platsspecifikt eller sammanhangsspecifikt förhållningssätt till det jag gör, så började jag kolla på det. Och då började jag kolla på, jaha, så här funkar akademin. Och då åkte jag in på allt det, den grå ekonomin bakom akademin, när folk köper och säljer sitt intellektuella kapital genom att skriva åt andra och fuska. Efter det så började jag titta på, jaha, varför gör man den konst man gör inom konstnärlig forskning? Alltså konstnärer, dansare, filmare, författare, designers inom akademin. Hur ser den ut? Och till slut så ifrågasatte jag allt jag gjorde genom att ställa ut 10% av den konstnärliga forskningen som har gjorts av doktorander i Sverige på Historiska museet. Vilka var frågorna du ville ha svar på? Jag ville ha svar på vad som skapar värde och varför och för vem och vilka maktstrukturer det fanns. Vem jag måste tillfredsställa när jag ska performa att vara akademisk konstnärlig forskare. Hur vinner man det spelet och hur förlorar man det spelet? Alltså vad som händer med mig till exempel. Sen kan man ju ifrågasätta om jag vann eller förlorade. Men jag ville egentligen undersöka de här 3 domänerna, de här 3 landskapen, akademin, konstnärliga forskningens förutsättningar och vad eventuellt kan hela den eller laga den eller komma med små såna serierutor, vad man kan göra. Vetenskaplig forskning är ju på sitt sätt väldigt fyrkantigt. Alltså, när du skriver en avhandling, det är vissa steg du måste följa, du måste beskriva din metod, du måste tillämpa diverse teorier, du måste undersöka en massa saker. Hur gör man det genom konst? Går det att pressa in konst i det här lite fyrkantiga världen? Ja, nu är du ju och petar på såret. Min tes är att nej, nu när all högre konstnärlig utbildning, eller överhuvudtaget all utbildning som utgår från Bologna-processen som någonting som hände för 23-24 år sedan i Europa, när man standardiserade utbildningar, när jag som kandidat eller master eller magister kunde vara från Portugal och åka till Frankrike eller till Sverige, och så fick jag så här, då visste alla i och med återkoppling, alltså, men jag kan få samma standard, samma kvalitet här som var som en standard. När detta standardiserades så standardiseras även konstnärliga utbildningar, alltså de fria akademierna som fanns runt omkring. Och idag, eller redan när jag gjorde min avhandling, så var det så att jag blev ju underkänd på alla de 11 lärandemålen som en doktorand ska tillfredsställa betygskommittén med, eller hela sin utbildningssituation eller hela sin forskningsavdelning på sitt universitet, så finns det, och de 11 lärandemålen, de är ju likadana som för sig en historiker. Ja, precis, och det där är, jag har rotat lite i det här nu efter att ha lyssnat på en massa intervjuer med dig, bland annat i Sveriges Radio och sådär. De här 11 lärandemålen verkar inte vara standardiserade faktiskt, utan det är lite upp till alla lärosäten lite hur de lägger upp det här, har jag förstått.
Men ja, principen är ju ungefär densamma. Så, men då är jag lite nyfiken, vad är de här 11 punkterna? Oj, det kan inte jag redogöra för. Men det är som du säger nu, det är, jag skulle nästan ha skickat, det kan jag också göra efteråt, efter det här. Skicka dig dem, eftersom betygsnämnden tittade inte på det jag hade gjort, utan de tittade på Stockholms konstnärliga högskolans lärandemål för doktorander. Om vi ska, om vi ska gå in i den lilla knuten. Men till exempel metodologi, till exempel förankring i fältet, till exempel referens, att jag refererar till alla andra som har arbetat med ungefär samma sak. Om jag liksom vände på steken så var det så att jag visste inte vad metodologi, enligt dem, jag visste inte vad konst var, jag visste inte vad metodologi var, jag visste inte vad forskning var, jag visste inte vad konstnärlig kvalitet var, jag visste inte vad andra höll på med, etc. Och det är bara 5 av 11. I din avhandling så skriver du om risker med konstnärlig forskning. Vilka risker finns det? Den största risken som jag kunde identifiera, det är ju den här navelskådandet som jag för sig kan hända. Alltså självrefereringen, att det är ju bara de, alltså vi har redan garanterat publik när vi gör design, film, konst eller det. Det är ju de andra konstnärliga forskarna som kommer, doktorander eller masterstudenter. Fältet utanför som arbetar, folk som verkligen är till exempel frilansare inom vad det nu är. De har inte tid och kraft. De håller ju på och betalar sina amorteringar om de har några, eller dagisavgiften. De gör ju konst. Väldigt få av dem såg jag. Jag var ju med om en enorm massa seminarier. Även i Florens eller i London. Eller alltså, överallt i Helsinki, på alla ställen i Sverige, och såg. Ja, men det är de andra som kommer och lyssnar och tittar och delar och pratar. Men de andra forskarna eller de andra inom akademin, men inte någon annan utifrån. Det tror jag är den största faran. Det är man äter upp, som jag skriver, man äter upp sin svans, man håller på med sig själv. Och det kommunicerar egentligen inte till de andra ute i fältet. Och det är bara att jag ser det ute i fältet, det är någon slags utanför det här akvariet eller vad det nu är. Jag skrattade ju lite nyss när du kommenterade att du hade blivit underkänd på att du inte visste vad konst var och visste inte vad forskning var. Och det, varför jag skrattade, det är för att du har jobbat som performancekonstnär i hur länge? Sen 80-talet? Ja, sen, ja. Jag tror att jag, alltså rent så här, när jag går ut Danshögskolan så är det 39 år sedan. Då hade du inte så att säga suttit för skolbänken sen du gick Danshögskolan. Då har du jobbat aktivt som konstnär sedan dess. Jag tänker att Stockholms konsthögskola borde krylla av människor som du, som har ganska praktiska utbildningar. Danshögskolan, teaterhögskolan och så vidare. Som om man går en utbildning inom humaniora, då skriver man ju uppsatser varje halvår. De här uppsatserna är egentligen små versioner av avhandlingar, du ökar hela tiden på dem lite i storlek. Men man lär sig på något sätt sömlöst att gå över till forskarutbildningen som doktorandkursen då är. Hur funkar det för någon som inte har gått igenom den processen att gå över till att bli forskare? Jag tror att det är en väldigt individuell process. Och jag tror att saker och ting har förändrats. Jag började ju 2014, det var lite vilda västern fortfarande. Mm. Det var lite sådär free for all. Du är väldigt, väldigt fri inom det här. Du behöver inte skriva. Bara 3 år senare, 2017, så förstod jag att det enda som på något sätt kvalitetsbedömdes var texten. Det är det som Daniel Birnbaum, som jag refererar till i avhandlingen, Daniel Birnbaum kallade för textbikini runt konsten. Det var det enda som adresserades. Så när du frågar det här så är det så att texten och utanpåverket, analysen, reflektionen, tankarna och också refererandet till andra texter är egentligen det som man håller på med. Så jag tror inte att det är så stor skillnad. Jag hade också några masterstudenter när jag
var doktorand som jag handledde. Och det var så otroligt både konfronterande och absurt att se vad som hände med när de började skriva. De skulle så att säga lajva akademiska texter. För att den akademiska texten, det språkbruket, är otroligt specifikt. Och det har jag har ju sett folk helt fantastiskt hur man kan använda det som ett maktmedel. Naturligtvis. Man kan klubba folk i huvudet med att citera Deleuze på franska i bara som flytande vatten till någon annan som bara blir bara tagen så. Men de här masterstudenterna, när jag kommer tillbaka till det, försökte verkligen hålla på med speaking academisch på ett sätt som var, som på något sätt visade mig vad som satt i väggarna, vad som är outtalat men ändå är det blod som genomströmmar akademin. Och det är ju att just producera papers som så småningom som jag publicerar. Och ju mer jag publicerar, ju mer jag blir citerad, desto högre status får jag, etc. etc. Så idag så uppmanas ju folk skriva även på, och det finns naturligtvis motkrafter mot det här. Till exempel man håller på med träbearbetning på Karl Malmsten eller Stenebyskolan som tillhör HDK Valand, där folk utbildar sig till en möbelformgivare. De snickrar. De blir vidtalade redan i tvåan att de måste förbereda sin C-uppsats, och då ska den skrivas, vilket innebär att för människor som har sin kunskap i händerna, som är doers, men kanske dyslektiker, är redan det börjar man se vad som värderas och vad som inte värderas, utifrån att det är i den akademiska kroppen. Och det är fint, det är fantastiskt med teori, med analys, med hypoteser, men som du säger, kanske inte för alla som är det här från precis att man har ett förkroppsligat kunnande, alltså en embodied knowledge som det heter. Då kan man åka på spö. Den naturliga följdfrågan blir ju då om konsten verkligen mår bra av att akademiseras på det här sättet. Då är det så att konsten har, och det har också konstnärer påtalat sedan ganska länge, redan innan Bologna-processen och så vidare, att konsten har akademiserats genom att skugga akademins språkbruk och just den här textbikinin. Alltså vad som står bredvid tavlan, hur vi förpackar tavlan, hur vi förpackar det här musikstycket eller den här dokumentärfilmen, får mer och mer och mer rang i förhållande till att det ska bara stå för sig själv som ett mysterium, som någonting som är, som jag får ta emot någon annanstans än bara cerebralt. Det kan ju vara cerebralt, men vi har ju liksom lite olika cerebrala delar. Så vissa konstnärskap är helt fantastiskt. Det är sömlöst, det är perfekt. Och vissa konstnärer kan verkligen, där kände jag också i och med min utställning på Historiska, vissa konstnärer kan lyckas med att vara en hybrid mellan att fungera som där ute och där inne. De kan vara professorer och vara ha en fantastisk karriär utanför. Andra inte. När vi ändå är inne på att prata om förpackningar så måste vi visa upp avhandlingen här också. För jag vill stanna lite kort vid ytan på den och inte bara gå in på innehållet. Du har ju en väldigt fint illustrerad avhandling. Är det viktigt för avhandlingar inom just konstnärlig forskning som en del av projektet så att säga, att den är fint förpackad? Är det viktigt för oss som sitter här att vara fint förpackade med hur vi performar vår socialitet? Är det inte vad reklamare säger? Package is everything. Nej, jag tror inte man kan generalisera. Jag var väldigt tydlig. Jag utgick ju från någon slags sån här Academic Fraud for Dummies är det ett föredrag som jag har hållit och kommer att hålla i framtiden. Så att jag utgick från någonting sånt där. Det ska vara en bilderbok på något sätt. Men jag försökte vara akademisk i allt referenssystemet i Chicago. Jag försökte verkligen göra den
lite by the book som jag såg andra göra. But what I do is artistic research. And this is very sort of, it's from, it, I have to stress that because you're sort of, you do from, I shouldn't say that, but you do like proper research. I'm more like a pirate and I pick and choose what I do with what, with the material sort of that is, that I use. Jag har ju kollat upp, eller vi båda två har gjort, hur Stockholms konstnärliga högskola arbetar, om det på något sätt skiljer sig från andra lärosäten. Och det ser ju ut som på de flesta högskolor, vad jag kan se, att det är deltidsseminarier, det är slutseminarier. Var det någon som flaggade någonstans för att din avhandling inte skulle hålla måttet? Nej. Så på det sättet är det, det var ju en chock för alla inblandade. Den som var min opponent på 100% seminariet, som verkligen säger okej, du är färdig för att gå upp, nej du får fixa det här, var docent Karin Hansson från datasystemvetenskapen på Stockholms universitet. Och hon verkligen, hon var ju väldigt tydlig, de här grejerna ska du fixa, det här ska du bara ta bort, för det här kan du inte, när jag liksom skriver saker och ting som postkapitalist, hon bara säger, men du, hallå, vad betyder det? Jag satt och stammade lite, så ta bort allt sånt, exempelvis. Koncentrera på det. När jag gjorde det, det var ju hela forskningsavdelningen med min forskningschef, med den som var ansvarig för utbildningen, forskarutbildningen. Alla bara sa, ja, let's go, mina båda handledare. Alla var jätteglada. Så nej, det var ett mysterium för även för skolan. Ja, och, men sen kan man ju, vi kanske inte ska gå över till betygsnämnden, men... Det kan vi väl göra. Jag tänker på, om man faktiskt, om man tittar på vad som hände den här dagen. Du är redo att disputera, du försvarar din avhandling, du inväntar godkännandet, redo att fira så att säga. Och vad hände då? Ja, jag fick till och med det var ganska kul, för att jag gick fram och tillbaka på det som på skolan och med mitt lilla posse, det var ju coronatid. Så det var ju inte många som fick vara där, och jag fick till och med en skylt gjort av en kompis där det stod doktor Bogdan, som jag poserade vackert med. Min prefekt kom springa så att jag måste komma upp och prata med forskningsledaren och utbildningsansvariga. Och då berättade de att en enig betygsnämnd hade underkänt mig. Och då hade de redan haft en slags halvskrikigt möte med mina handledare på Zoom. Så det var det som hände. Och sen, eftersom jag är som jag var så här, hell with them liksom. Så där, jag gör min grej, jag är så pass gammal, jag har gjort det här, så jag kan bara fortsätta. Men några veckor senare så kändes det som att jag hade gått in i något kakel någonstans. Eller jag hade varit med om en cykelolycka eller någonting. Jag var helt kraftlös. Och det var märkligt. Jag ville inte att det skulle vara så. Jag ville att det skulle bara rinna av mig som en gås. Det gick inte. Det var ändå 6 år av mitt liv. Oberoende av avhandlingens kvalitet så ska ju inte sånt här hända. Alltså, man släpper ju inte fram doktorander som man inte vet blir godkända. För att det är ju inhumant att sätta en människa i den situationen, att man redan börjar fira sin avhandling för det här att juryn är ute och överlägger. Det är ju en del av skådespelet. Det är redan färdigt. Ja, i det här fallet så var det ju helt fel skådespel. Hur har Stockholms konstnärliga högskola hanterat det här? På många olika sätt. Från många olika perspektiv. Jag var ju liksom kontroversiell. Jag höll på med grejer. Jag ifrågasatte folks ekonomi rakt upp och ner. Jag ifrågasatte folks karriärer. Jag ifrågasatte vad vi höll på med och varför. Och var väldigt generaliserande och ibland väldigt ironisk, vilket jag är. Jag blev så det, jag tror inte jag kan idag så här
säga vad hela skolan gjorde. Vissa som är forskningsledare var så här, du får gå upp igen, vi gör vad som helst för att du ska göra det. Du får liksom flera månader till och du får en ny handledare etc. Andra var så här, men det är klart han blev underkänd, han höll på med ren liksom tjurgödsel, den här killen. Det går ju inte. På en rent juridisk nivå så tog man ju kontakt med en sån här en högskolejurist för att kolla läget. Och betygsnämnden är ju kontrakterad av skolan. De är rent juridiskt en del av skolan. Det går inte att ifrågasätta, och det går inte, de kunde inte göra någonting på ett sånt plan. Men alla var ju väldigt, väldigt klara över att det var totalt inkompetent att en från betygsnämnden hörde av sig 6 dagar innan från utlandet och sa hallå, jag kan inte öppna de här filerna ni har skickat. 6 dagar innan. Men det var ingen i betygsnämnden som flaggade för innan att de tänkte? Nej, absolut inte. Berätta lite, vad är the academic writing industry? Ja, det är ju andra akademiker som sitter, framförallt i och med internets explosiva utveckling, som sitter där ute och erbjuder sina tjänster att skriva åt andra akademiker. Och det är på alla nivåer, bara man betalar för det. Och det är ju inte bara studenter som har råd, utan det kan vara hela företag. Det kan vara till exempel inom biokemisk forskning. Och då betalar man någon för att skriva en kandidat, en C-uppsats eller en doktorsavhandling. Och du kallade det här grå marknad, inte svart marknad. Nej, men det är en grå marknad därför att den egentligen så är det ju väldigt, väldigt svårt att det är ju inte olagligt för mig att betala om du sitter i Serbien och är docent och du vill tjäna lite pengar och du tar, ska vi säga, $40 i timmen. Det är ju inte olagligt för mig att säga, hej, kan inte du skriva min doktorsavhandling? Och så kan vi zooma och så säger du, det kommer att kosta så mycket och så vidare. Sen är det ju billigare om man håller på med humaniora som du nämnde förut. Humaniora är ju inte, det kan vara riktigt billigt. Man håller på med så att man ska bli ingenjör eller läkare, då blir det mycket, mycket dyrare därför att det har högre status överhuvudtaget i samhället och i livet sen när man ska vara någonting. Då blir det dyrare, men man kan köpa sig en de här. Och den här grå ekonomin är ju, den är ju världsomspännande. Och en kvinna i Mumbai tävlar ju med sina medsystrar och medbröder genom att ta kanske inte $40 i timme utan 25 eller 15 och på det sättet få pengar. Men i princip så är det här fusk först när jag använder detta, inte när jag köper, för det är ju bara en tjänst jag köper. Så på det sättet är det liksom, det finns någon slags gråskala här, men då jag använder det och säger det var jag som skrev det, då blir det ju något, en annan färg på det. The area involved in my inquiry is the economy of labor within artistic research, by its very nature of existing within higher and higher hierarchies of the knowledge economy. Men de 2 första åren av din doktorandtid, då var det här du granskade? Ja, det är ju för att jag började titta på, okej, eftersom när jag gick ut, som du sa, jag gick ut Danshögskolan 1983, alltså hallå, världen såg, alltså, Ronald Reagan var ju liksom president. Det var fortfarande krig i Afghanistan. Alltså det var ju helt en annan värld. Och det jag hade och det som, hur många som överhuvudtaget var i högskolan, den ökningen har varit exponentiell på, globalt. Så för mig att komma in i det här, in i det akademiska, blev så här, men hur funkar det här? Och så såg jag väldigt, väldigt fort att det som gäller här, det är ju, och varför gäller det? Och så började jag bli väldigt fascinerad av de här som erbjöd sina tjänster. Det är för att jag höll på med delegering och arbete. Jag går inte in på det, men det har varit en tråd hos mig i den här avhandlingen, de här 6 åren. Att jag delegerade, jag la ut på entreprenad. Som en curator eller som en, nu när jag har gjort en opera på Norrlandsoperan. Det är något som gör ljus, det är något som gör
koreografi åt mig, det är ju en delegering av arbete, så blir det ju någon slags konstverk ihop med det. Så jag delegerade textskrivning, som till exempel så började jag med en kvinna i Trinidad och Tobago. Det var den första som jag kontaktade, som hade en master i psykologi. Att söka pengar internt i skolan, och hon fick skriva mina ansökningar, vilket hon var helt fantastisk på att göra. Och vad gjorde du sen när du fick in materialet från henne? Jag började ju, jag med att jag är en sån metakille, jag började ju annonsera överhuvudtaget på såna här Upwork eller Elance eller Guru, som är såna här stora plattformar för frilansare som erbjuder sina tjänster, och det kan vara allt från grafisk design till vad som helst som är nätbaserat. Och då hade jag skrivit en annons där jag ville få in massor med texter om hur det är att vara en sån här ghostwriter åt andra akademiker. Och den ändrade hon, och så började hon faktiskt att ta över den processen, vilket jag bara var så här, ja, men du är mycket bättre på det än jag. Så hon började välja ut de svar jag fick, och så hon var ju hon var fundamental i att bilda den här think tank som vi hade med ett antal kvinnor från utvecklingsländer som höll på med det här med mig, som någon slags kille med skuldkänslor, vit statsfinansierad kille, i medan de satt på Filippinerna, Rumänien, Trinidad Tobago, Pakistan, och var så här, okej, jag är kvinna, jag är akademiker, jag känner hälften, om jag har tur, av män på nätet, och vi ska inte ens prata om män i Pakistan och så vidare, men ändå jag vill kunna överleva. Så vi höll på med det där, så att det var den här, jag var väldigt fascinerad av detta, och till slut så var det en filippinsk kvinna som undervisade på deras film- och tv-skola, som hade skrivit såna här barn-tv-serier som hade fått jättemycket priser. Så hon var manusförfattare. Hon skrev hela mitt offentliga 30% seminarium. Det hon också skrev hur jag skulle vara klädd, vad jag skulle visa för bilder. Naturligtvis ett samtal med mig och de andra kvinnorna. Men det var helt scriptat, och först efter paus så avslöjade jag allting var helt manusförfattat av henne. Av Libai Kantor, som hon heter. Och hon skrev också opponentens hela text. Jag var tvungen att hitta en opponent som var villig att vara scriptad. Och hon skrev också Q&A, questions and answers, från publiken som jag hade placerat ut. Så jag tog bara 8 frågor. Bara de som jag hade placerat ut. Och så, nej, nu måste vi sluta. Så att det var... Men det här är väl just konstnärlig forskning? Och så varför underkänns det här? Ja, du får nog prata med betygsnämnden. Kommer du lägga fram den här avhandlingen igen? Nej, den här avhandlingen har jag förstått nu. Jag trodde jag skulle göra det nästa år. Jag har efter ett antal samtal med SKH förstått att betygsnämnden hade rätt, och jag kommer inte gå upp igen. Det var ganska chockartat för mig också att förstå det. Det var inte det svaret jag väntade mig som avslutning på den här intervjun. Ska jag säga. Nej, och då ska jag också bara understryka att varför jag inte kommer göra det, det är för att jag måste gå tillbaks till alla de 11 lärande mål jag blev underkänt och adressera dem. Och så att säga, vara duktig pojke och göra bättre på varje. Det kommer jag inte att göra. Bogdan Röber, jag får känslan av att du är lite för mycket av en rebell för att platsa i den akademiska världen. Men stort tack för att du kom hit och förklarade för oss hur du tänker kring allt detta. Tack så mycket. Tack.